Då är det dags för er publiken att rösta fram ett regeringsalternativ. Men innan ni får göra det så ska panelen här få 5 sekunder var att säga några avgörande ord som kan få folk att rösta på just er. Jag kommer att vara hård med tiden. 5 sekunder. Varsågod och börja. Fråga inte vad du kan göra för ditt parti. Fråga inte såna jobbiga grejer överhuvudtaget, utan bara rösta på mig helt enkelt. En röst på det blå partiet är en bortkastad röst. Med andra ord finns risken att en papperskorg kommer vinna det här valet. Se till att det inte sker. Nästa. Rösta på blått så slänger jag med en kniv. Och Lego, och ni får en så här mjällpump som kan ta bort pump och mjällschamp och slänga med en hammock och Lego och kött och korvar till hela familjen och extra kaffe. Tack, och... Då säger jag, rösta på rött så mördar jag inga fler barn. Valet är ert. Ja, det är ju löften. Det är ert. Ja. Rösta blott, vi vet var du bor. Ja, kort och gott. Ja, då vill jag säga att... välfärden är inte till salu. Däremot är jag det, så sätt in 1000 spänn på mitt konto på Nordea så kommer jag jobba lite extra för just dig. Tack så mycket!